I den här filmen lär du dig allt om bra bilder. Nåja, i alla fall en hel del. Häng med här, så kör vi. Hej och välkommen till Fotografins grunder. Jag heter Urban Anjar. I den här filmen tar jag upp lite olika tankar om bra bilder. Ta med dig det som är hjälpsamt för dig just nu, där du är i din utveckling. Kom tillbaka senare och fyll på andra tankar som kanske funkar bättre för dig då. Vad då bra bild? I vilket sammanhang tar du bilden? Vad ska den användas till? Vem ska se den? Vad är syftet? Många bilder är bruksbilder och ser man bara vad de föreställer så funkar bilden. De flesta av oss fotar kanske för att minnas, några för att dokumentera ett jobb, andra för att berätta om dagens nyhetshändelser eller för att hjälpa någon sälja fler pizzor eller jeans. Några vill sälja printar som du ska köpa och hänga över soffan. Kanske är bra olika saker för olika bilder. Men medan vi håller på att lära oss ska vi nog inte bry oss för mycket om våra bilder är bra eller inte. Ta bilder, många bilder, olika bilder, knasiga bilder. Testa, testa, testa och återtesta. Kommer tillbaka till det i slutet. Ändå känns det som att det finns bättre och sämre fotografi. Men det är inte helt lätt. Jag försökte en gång sätta upp en lista på kriterier för olika slags gott fotografiskt hantverk. Som att i alla fall något i bilden ska vara skarpt. Jag jämförde sedan min lista mot världsberömda fotografers mest kända verk. Bilder som hänger på de största och finaste museerna. Det funkade inte. Det fanns alltid toppbilder som visade att min lista inte stämde. Å andra sidan har jag sett tusentals skittråkiga bilder som alla var skarpa och välgjorda. Men väldigt lika varann. Lejon, Eiffeltorn, elefanter, Grand Canyon och jättesnygga tjejer. Men tråkiga så jag höll på att gäspa käkarna ur led. Flotta motiv och teknisk perfektion räcker inte för att skapa intressanta bilder. Jag tror det är så här. Det finns något slags grund till en intressant bild. Den kommer jag att återkomma till alldeles strax. Sen kan vi förfina resultatet ganska avsevärt med ett gott hantverk. Och det kommer i senare avsnitt. Kameran, objektiven och andra prylar har också en viss betydelse. Men det är på marginalen och bara om grunden är välmurad. Tyvärr tror jag många börjar i lite fel ände och lägger mest uppmärksamhet, tid och pengar på det som betyder minst för bilden. Jag är inte bättre än någon annan utan har lagt massor av tid på att läsa kamera och objektivtester. Och det gör inte mina bilder ett dugg bättre. Man kommer långt med rätt enkla och billiga grejer. Visst blir det aningen bättre om man betalar 10 gånger mer. Men är det verkligen någon som kan se skillnaden på den färdiga bilden? Tveksamt. Det finns förstås ännu dyrare och mer avancerade och specialiserade kameror och objektiv. Men det är väldigt sällan de behöver dem. Och då går de att hyra. Dyrare betyder oftast större, tyngre, långsammare. Kanske mer ömtålig och förstås mer stöldbegärlig. Så de här kamerorna är antagligen inget för dig även om du råkar vara jätterik. Kom ihåg att det prylarna gör är den lilla delen. Lägg det mesta av din energi och dina pengar på det andra. Och om grunden och hantverket är lite sådär kan ingen kamera rädda bilden. Vi började lägga grunden i de första avsnitten. Vi talade om blicken som letar efter motiv och skickar en signal till pekfingret när det ser bra ut. Och om fötterna som bär kameran till rätt plats och om ljusets betydelse. Men det finns mer. När du tränar på fotografering ett tag börjar du kunna se bilden i huvudet i förväg. Ett fint ord är previsualisering. Vad är det du vill att dina bilder ska berätta? Du vill att bilderna ska beröra. Beröra är kanske det vi menar med en bra bild. Men beröra behöver inte bara handla om de där gulliga känslorna. De är kanske rent av lite uttjatade. Alla ska kanske gå igenom en fas av morgonfuktiga rosenknoppar och solnedgångar.
Det har hänt mig också. Men det gäller nog att komma vidare därifrån. Jag menar, ett paradis. Hur spännande är det egentligen? Det behövs en orm och ett nyfiket sinne för att det ska hända något. Vi fotografer måste utmana. Det finns alltid prusseluskor och ärtjärnor som stör sig på bilder som är annorlunda. Som stör sig på bilder som berättar något jobbigt. Som stör sig på bilder som visar något vackert. Har du lyckats reta upp dem är du nog på rätt väg. Skriv ut deras gnäll och spara som en fin medalj. Deras reaktion är en del av ditt verk. Ett bevis på att du har berört. Fotografin är full av regler, recept, traditioner och konventioner som begränsar oss. Och får oss att tänka i allt för snäva banor. Det är genom att bryta mot dem, bryta ner dem, som vi kan uträtta någonting riktigt intressant och meningsfullt. Då kan fotografin bli viktig på riktigt. Kanske är det just det som är den bra bilden. Du har kanske redan någon form av fotografi som du gillar, kanske rent av känner att du gör bra. Det är lätt att man håller sig där och undviker att prova på något annat som är läskigt, kan bli pinsamt och som kanske blir dåligt. Men om du inte vågar prova vet du ju inte om det där nya är kul, kanske rent av något du är begåvad för och kan bli riktigt bra på. Du måste ta lite risker. Kanske hittar du rent av något riktigt nytt som ingen fotograferat innan. Eller ett nytt sätt att fotografera något välkänt motiv. Eller bara något som är nytt för dig. Bryt ny mark. Först för dig själv, men sen kanske för fotografin som helhet. Själv trodde jag att jag var naturfotograf. Men plåta numera hellre människor, reportage, porträtt, scenframträdande och till och med sport ibland. Du går kanske motsatt väg. Det är lika bra. Bara var och en finner sitt område. Våga prova det fram. Kanske vill du förändra människors relationer till varandra och till naturen. Ifrågasätta missförhållanden och knäppa normer. Den fotografiska bilden är ett kraftfullt verktyg. Du kan göra skillnad. En insikt som förbättrat mitt bildskapande är att man kan göra en massa saker innan man tar fram kameran. Nu tänker jag inte bara på att ladda batterier och formatera minneskort. Man kan tänka ut en bildidé. Man kan bygga eller köpa rekvisita. Ringa någon som kan vara modell. Låna ljus, stativ och vad man nu saknar. Eller läsa på om platsen och motivet. Du kanske redan har fattat det där med före. Men det finns också mycket kvar att göra efter att du tagit bilden. Bearbeta, skriva ut, visa upp. En annan hjälpsam tanke kan vara att dela upp bilder i fönster och speglar. Fönsterbilderna lär oss något om världen där ute. Speglarna handlar om fotografen själv och dennes själsliv. Finns inget recept, ingen formel, inga enkla knep för att göra en bra bild. Det är rätt skönt. För det betyder att det är människor som du och jag som kan göra det. AI är skitbra på recept och formler. Men kast på mänsklig kreativitet. Det är förstås inte lätt. Det sägs att det tar 10 000 timmar att bli riktigt bra på någonting. Så häng på dig kameran och ge dig ut och plåta. Testa, misslyckas, ta nya tag. 10 000 timmar låter jättelångt, men varje långvandring börjar med ett första steg. Sen är det bara resten kvar. De flesta av oss som fotograferar är amatörer. Vi fotar för att vi gillar att göra det. Kanske för att vi behöver någonting kreativt i ett i övrigt fyrkantigt liv. Och kanske frågan om bra eller dåliga bilder är inte så relevant. Det viktiga är att hålla på. Ut och gör bilder, många bilder, knasiga bilder. Det här var allt från Fotografins grunder för den här gången. Vi ses här snart igen. Hej då!